Gör du det också? Ja, det blir i alla fall en fight. Här ser vi. Är det risk för att det här kommer att gå lika snabbt, Ronald, som förra matchen gjorde? Ja, det ska väl inte se bort från det. Och det är Gatti som är stor favorit alltså? Ja, han är över Belgien är favorit. Och vi har alltså Jakubowski i de grå byxorna. Följaktligen Gatti i vitt med blåa revärer. Fin vänster där. Följer sig lite fram. Ytterst avvaktande. Snabb vänster. Han sticker ut i alla fall liksom för att känna på Gatti. Den är Jakubowski. Oj, oj. Direkt en skur av slag och väldigt snabbt från Gatti. Typisk hans stil, han vet bara en väg. Nu står han ganska lågt tycker jag. Svaret gott här, Jakubowski. Ja, fast han är ganska öppen. Som vi såg tidigare när Gatti höjde slagen från ganska låga upp mot huvudet. In till kroppen här nu från Gatti. Ja. Och igen, det ligger på kanten, får tidsnack. Ja, men det slaget har väldigt lågt. Men han går in för att nöta ut honom via kroppslag. Och en uppercut där som så när hittade målet. Skulle heller skära av ringen lite, inte löpa efter den. Ja, bra till kroppen. Akkurat på bältet där. Ja. Jag vet inte om Jakubowski har någonting att svara upp mot när Gatti bultar honom mot kroppen för att sedan försöka avsluta. Där kommer högen och här är det ju, här kan det vara slut ganska snart igen. Ser ut som han tar det ganska grejt här, men inte den vänster. Där satt den mot täcken, en vänster. Och Jakubowski åker kana på golvet. Det är klar ut. Och kanske kan rädda sig kvar över första ronden, men frågan om det blir särskilt mycket till. Domaren är fram och frågar hur han mår. Och här gäller det för Jakubowski att hålla sig undan de här sekunderna som är kvar av första ronden. Och där kommer den vänstra hooken här. Och kommer höger också. Det är bra. Och där redan han ut första ronden, men det var inte mer. Och frågan är om Jakubowski kommer att klara den här utan att ligga kvar på golvet. Det rycker hela kroppen på Gatti, ser du det, när han söker sig in. Ja. Står väldigt snabbt. Fin rytme av en ny löpekets. Banade väg med kroppslag och mot käken och så kom väldigt snabb uppercut där som han slog med precision. Nej, domaren vill inte se mig. Nej. Det är bra. Brutet redan i andra ronden. Bra säger du. Du menar att det är, han bryter rätt där, domaren? Ja, helt klart. Och han ser ju totalt oförstörd ut. Han ser inte ut som han har varit uppe i en ring, den här Gatti. Men Jakubowski är inte skadad och det kan vi ju konstatera och tycka att det är skönt. 40 sekunder tydligen in på andra ronden och det går rullar undan värre här, Ronald. Och Jakubowski skrattar och ler. Han kanske är glad att han klarade så pass billigt undan. Ja, han försökte ju, men det var bara ute på dypt vann. Visst var det klassvinnaren? Ja. 40 sekunder. 40 seconds TKO round 2.
Och här har vi det hela hur det avgjordes. Fin öppetskuts där. Se för en annan vinkel. Tvärs igenom med två öppetskuts och en liten kort höjre till tinningen. Ja. Ett, två och tre. Det var det. Och så håller han inne slaget här, ja, när han ser att Jakubowski faller, och det ska väl kunna konstatera med lättnad. Det där är ju en perfekt knockout. Ja. Kan inte göra så mycket bättre. Nej. Jakubowski vacklar fram mot domaren när han försöker få kontakt med honom, och domaren ser också på Jakubowskis ögon att det inte är någon större mening att försöka nå kontakt med Jakubowski, och Gatti poserar och ler lite kaxigt som man givetvis ska göra när man har slagit knock i andra ronden efter 40 sekunder tror jag det var, när man blickar in i pressfotografernas kameror. Och det är by TKO victory. He's bringing thunder to the welterweight division. Arturo Thunder går nu upp i 32 knockar alltså på 36 matcher, och det är